Spanien? Jag skulle gå till gate 6. Gate 6, vad bra. Tack snälla. Är det här rätt väg? Ja, du ska vara stor. Gate 10, nej, gate 6 var det visst. Ja, nej, inte då. Aj, där då. Okej. Jag hjälper dig. Tack. Gate 6, och här ska vi gå. Oh.
hör, jag är skakad och berörd. Hjärtat slår så hårt och har blivit lite svårt. Och jag kunde se att jag faller mer och mer. Och då for å aktivere oksygen til førselen. Plasser masken over nes og munn, og fest strikken rundt hodet. Pust normalt. Tilpass masken ved å stramme det elastiske båndet. Ta på din egen maske før det hjelper barn eller andre. Dette flyet har 8 nødutganger. 2 bak, 2 foran og 4 på midten over vingene. For å åpne nødutgangen over vingen, dra det røde håndtaket nedover. Forlat flyet ved å skli ned i bakkanten av vingen. For å åpne dørene foran og bak i flyet, skal du dra håndtaket i pilens retning. Evakueringsskliet vil blåse seg opp automatisk. Dersom dette motforløpet ikke skjer, dra så i håndtaket på toppen av skien. Forlat flyet med armen i kryss over på vann, ta flytvesten ut av emballasjen, dra vesten over hodet, før belte rundt livet og fest i spennen foran. Dra i endestykket for å stramme. Lås opp vesten i det du forlater flyet ved å dra ut i røde støtten. Vesten kan også blåses opp ved hjelp av de 2 røde munnstykkene. Lager ut endes automatisk når batteriet kommer i kontakt med vann. Dersom flytvesten benyttes av et lite barn, trekk kun i den ene stroppen for å blåse opp vesten. Det ikke tillatt å røyke ombord på vårt fly. Vi gjør oppmerksom på at røykvarslere installert på alle toalettene. Elektronisk utstyr som inneholder sendere og mottakere ikke tillatt, og disse kan innvirke på fly.
mikrofonen! Det är kapten Andersson som pratar. Vi är nu på väg till Spanien. Vi räknar med att tidtabellen håller. Det kan bli så att det är lite luftgropar över norra Europa. Så behåll säkerhetsbältet på när ni sitter på er plats. Men du, har du sett Anders? Hon har ju flyttfästen på sig. Vem? Ja, men hon sitter framför. Va? Hon som sitter framför. Hon har ju flyttfästen på sig. Andy! Men kan inte du säga till henne att hon inte har flyttfästen på sig? Hon behöver inte ha den på sig. Andy! Nej, måste jag säga till? Andre kapten Karlsson här. Kaptenen har tänt lampan för säkerhetsbälte. Så var vänlig att kolla ni är väl fastspända i stolen. Vi kommer snart påbörja landning ner mot Paris. Återigen tack för att ni använder Delta Airways. Allez, venez, Milord, vous asseoir à ma table.
sad till en pressig påvarav is i sägon för tablessen och färminar ekon är via roses moppen är syr och ser ifall att vi hittar en plånbok eller någonting. Läppstift. Gud vad mycket papper på den här väskan då. Okej. Här är någon som ska ha kul i helgen i varje fall, ser jag. Kondomer. Många också. Thank you.
Ett viktigt meddelande. Huldas. Ett viktigt meddelande. Huldas städ ska omedelbart bege sig till tullen. Men vad är detta? Huldas städ omedelbart. Yeah.
Här är kapten Andersson igen. Vi välkomnar er alla till Sverige igen. Hoppas ni har haft en fin vistelse och att ni väljer att resa med oss igen. Verkligen, ja. Han måste bli väldigt bra.
Men du fick en resa du har gjort. Ja, jag har gjort det. Ska jag ta något till tag? Du får gärna ta det. Okej. Okay. Ja. Vi stick från Sverige. Hem blir vi. Jo, där vi. Är det nu. Ja. Och vi har till oss till Frankrike. Där var vi. Och där hade vi en konstnär. Ja, och han var duktig. Och så hade vi en pjamp också. Det hade jag också. Ja. Sen var det nästa stället. Det var Hawaii. Ja. Och där var det med dans. Var det inte det? I Hawaii? Nej, kanske inte var Hawaii. Nej. Där solar de lite. Ja, just det. Det var Hawaii som var här. Ja, just det. Hon är överallt jämt. Ja. Ja, hon är omöjlig. Vi vet inte vad vi ska göra med henne. Nej, det kommer att vara henne. Ja, och så blir det ganska tråkigt. Ja. Men det är inte jag som tar henne. Nej, precis. Ja, sen åkte vi förstås till Österrike. Det var den platsen. Nej, då sköter vi. Du vet väl vad den här väskan och lite. Nej, ja, just det. Precis. Fast det behöver vi inte gå in på nu. Nej, det hoppar vi över. Sen var du duktig fram mot honom också. Han kom i Sverige. Ja, det var han. Ja. Jordan, menar jag. Ja. Sen är det Spanien, kom vi till sen. Ja. Och där var ju inte två killar som jag trodde. Nej. Han var till ryggen, kom han igen. Han fick ju ont i ryggen. Det var därför han inte var här. Jag tyckte att det var lite tomt. Ja. Men du skötte det. Det är bra ändå. Ja. Jag har ju något så här som ni kan så när jag hade Spanien. Ja, det gjorde ju det. Men jag tycker. Ja. Jag spelar ingen roll vad jag har gjort för resa egentligen. Nej. Utan vi älskar det. För de vi är. Ja. Den kompanjonen här. Det tycker jag att vi är. Kom igen, kompanjonen, så sjunger vi! Marika, kan du komma med eller? Vi får då. David! David! Jag tycker att du ska stå här med mig. Okej. Ja. Jag tror att det blir bra. Du får gärna komma med på min kompanjon.
Hurra! Vi var i Spanien där som jag sa. Om vi har planer att åka till Spanien så gör vi det. Tjocka rollen är det just nu. Det här var sista teatern för år. Men nästa år, 2018. Tack så mycket för att ni kom.